Ullgarnet som ska färgas tvättas först med tvåltvättmedel och sköljs i ammoniak. Det här garnet är sedan betat i alun för att färgen ska bli hållbar. Här är det björklöv som används att färga med. De kan användas färska eller torkade. Björklöven har först kokat i en timme och silas nu av. Spadet hälls tillbaks i grytan som sätts på elden och så läggs garnet i. Efter en timme i färgbadet tas garnet upp. Nu ska det tvättas igen i tvålvatten och därefter sköljas ordentligt. Det första färgbadet har gett garnet en stark gul färg. Det går att färga en gång till i samma bad. Efter badet kommer det ge en ljusare gul färg. Nu hängs det färgade garnet upp på tork utanför Oktorpsgården.